sinne vårt står. Kärsten uka utan går, trycket åt oss ägel. Olle på sinne vårt står. Kärsten uka utan går, trycket åt oss ägel. Några ringde ringa, pulsarna blev vänner så heta. Ja, men utom jag, Margareta. Blickarna blev bra, gav nu den som sa, eller ej. Ingen vet det jag vet, en hemlighet. Någon som jag tycker om har gjort mig helt. Kan jag hjälpa att jag känner dig så här? Och den blick som jag fick, han sa mig allt. Det jag vill kan jag då få tusen fall. Och nu börjar jag förstå att jag är kär. Kläm in lite grann då. Jag vill vara din Margareta, Margareta. Hem igen med din bukett. Det jag vill säga dig är inte lätt. Kan inte hjälpa att jag känner mig så här. Jag vill vara din, ska du veta. Bara vara min Margareta. Margareta, står jag i din dörr, kär som alltid förr. Men vågar inte ringa, bussarna det bränner så heta. Känner du som jag, Margareta, ingen annan vet om min hemlighet.
and possibly get them up into the hotel in the tent and the boat, and then study them on the floor of the boat. Ja, det var för att jag har fler så klar. Ja, ja, oja. Ni som ser isbergen först då, när vi kommer här. Ja, visst är det. Det här är perfekt det här. Ja, så ni kan skrika. Kontroll över läget. Ja, det är bra. Det är bra. Titta på den gamla mjölkpallar där. Barndomsminnen. Ja, titta. Ja, jag satt och mjölk. Under cykeln har nog sett sina bästa dagar också.
Jag har min kristinformation. Jag har glasen som jag kollar in i.